Vi tänkte idag göra en reaktionsvideo på min kanal. Vi har faktiskt gjort den innan, men det blev lite miss. Ja, för det är när jag säger, vi gjorde en sån här i somras när du var här. När var det typ i augusti? Nej, det var inte det i höstas. Jo, men det var i augusti, någon gång i augusti. Nej, var det. Jag tror det var oktober kanske. Nej då. Nej. Ja, skitsamma. Augusti var det. Säger vi. Och då filmade vi en ny YouTube-serie då, som inte har kommit ut än. Men när ni ser den här videon, då är det inte många veckor kvar tills den serien släpps då. Och det är liksom en helgserie där vi gjorde massa olika aktiviteter, allt ifrån minigolf, Liseberg, Pokémon Go. Så det är typ fem avsnitt. Och den har premiär då snart då när ni ser den här videon. Men då skulle bland annat ett avsnitt av dem vara en reagera på våra videos då. Men så var jag klantig nog och råkade ta bort den. Sorry för det. Jag hoppas ni kan förlåta honom. Annars det, som vet jag, är det så ni kan göra. Skriv i kommentarerna, ketchup. Ja. Min värsta mardröm. Och jag kan säga så här. Vi säger ju bara saker så vi tänker att det låter väldigt bra. Men när man själv hör det själv så låter det jättekonstigt. Ja, exakt. Ja, så vissa videor, vissa som har reagerat på det kan man tänka, oh, varför sa du så, varför sa du så? Men det tänker man inte på. Så, nu spelar vi in. Då ska vi se vilken vi ska börja med då. Vi har ju 15 stycken. Jag tar den tredje där. Den tredje? Ja. Och nu åker vi till Varberg då. Och just det, minst jag, var det inte så att du fick ta om en gång för du råkade säga fel del en gång? Ja, jag tror det var så jag skulle göra. Så då sitter jag på tåget då. Berättarröst var inte ofta jag brukar. Det kan se om det blir uppskattat eller inte. Ja. Var det inte de också som tog tåget? Faktiskt, eller om jag såg det över? Jag tror, nej, var inte, ni var väl där med husvagnen, ja, tror jag. Husbilen faktiskt. Husbilen. Ja, du kan väl berätta vad vi ska göra här idag. Jag vill spela lite Pokémon Community Day. Just det, vilken Pokémon inte är riktigt bra. Men just det, vilken var det nu igen? Staffel? Staffel. Det har du ställt nu i gärna på. Ja. Och det var ju, sorry. Och det är det där. Det var väl någonting jag gick in i, eller någonting. Och just det var så det här hade jag de gamla glasögon på mig. Ja, det här känner man inte igen. Nej. Och nu är jag lite jobbig. Och det är frågan, vad ser du nu? Vad bör man inte äta ketchup? Ja, det, om inte gillar det så börjar man inte äta det. Men jag ska säga, beställer du spyfärdig av det? Ja, jag får kvällningar av det. Vi behöver inte kolla på hela videon, behöver vi inte göra. Nej, vi kan spola fram till det. Kan vi spola fram till det där jag blev lite irriterad? Vilket var det? Så här hittar jag det. Det låter bra. Ja, här blir du lite irriterad. På två sätt. Piskmåsarna! Gud. Ja, jag vet inte om ni... Här börjar jag bli irriterad. Ja. Där hörde man det. Jag var riktigt nära, jag svärar där. Mm. Då ska vi gå över till nästa video. Yep. Det var väldigt roligt här. Och så vänder du. Här har vi väldigt roligt. Nu ska vi se här. Här får Marcus en speciell shiny. Och jag blir... Jag var inte beredd på det. Nej, det märkte man att jag inte. Så jag blev lite överraskad. Man ser det, man. Det ser det lite grönt här. Och det är en signing. Alltså jag trodde inte jag skulle få en signing. Jag tänkte, alltså. Kan man få en bra? Ja, de säger ju en på 20. Ja, ta ett på det nästa. Och just det, i den vloggen händer det ganska mycket roliga grejer. Det är en på 20.
Du kan hålla det. Okej. Okay. Jag satt på huk här. Men jag är lite klumpig. Och vad sa du då? Vad var det du sa jag drack då egentligen? Jag får veta, vad var det du drack innan vi kom hit till Varberg? För att jag tappade balansen. Det var ju inte rätt det bästa, men... Nej. Nu ska vi se här. Vi tar den här. Det var våran senaste. Det var i Göteborg då. Jag vet inte, jag måste gå igen. Så. Ja, det var på Halloween då. Vi var på Liseberg då. Ja, för då var det ens gå på musikal. Just det. Och det här var inte, jag var inte ens beredd på det här. Det var inte en Pokémon-video, men det blev en Shiny ändå. Och det var inte Bill heller. Jag hade gjort sådana här uppdrag om det var fånga någonting sånt där. Så jag trycker på den. Så får jag en Shiny. Ja. Jag tänkte bara, hur fan gick det till? Ja, det är en bra fråga. Jag tror inte. Nej, vi går igenom väldigt många videos. Där får du veta sen hur det hände. Ja, då är vi på Liseberg då. Och hur många gånger tjatade jag egentligen om det? Ja, det är... Nu är det så lustigt på det. Nej! Det blev redan en blopus direkt! Ja, vi tar om det. Okej. Vänta, ska vi säga. Det är som att man har sked när man ska spola fram lite. Håll inte in tummen för länge. För då går det upp och pratar du för fort. Ja, exakt. Jag spelar in skärmen så de ser. Och det är bara till det där. Du gillar det. Var du glad i kloppen eller? Nej, jag har inte sett det. Glad i det. Men tänk på det positiva sättet. Jag kollar på det. Nu kommer det roliga snart. Ja. Ja. Men det är ju så. Vänta, vänta, spola inte här. Ja, vi har... Ja. Jag bara, men grattis i alla fall. Ja. Jag vet inte vad jag tänkte där. Nej. Jag bara, ja. Här blev det lite. Jag var lite... Du har dragit lite klar på tråden. Ja. Det blev nog väl ändå. Jag vill hoppa in där. Ja. Och det är nog så här då. Han plötsligt bara säger så här. Ta ni euro? Nej, jag vet inte. Jag tror det var. Jag frågade henne. Ska jag skriva in valutan? Så jag sa. Nej, jag frågade. Ja. Och så sa du. Euro plötsligt. Ja, jag vet inte vad jag tänkte. Nej, det var ju jättekonstigt där faktiskt. Jag tror inte det hände så mycket. Här. För det här. Jag var på Göteborg faktiskt under en dag. Och. Det är faktiskt första gången jag ska testa KFC. Och det ska du göra imorgon igen. Ja. Och om ni vill veta vad det är riktigt ordet där, då är det Kentucky Fried Chicken. Det stämmer. Och det här ska du se när det är logiskt att se sig till. Det där var vår första video. Ja. Det här. Det här var när vi var i Varberg. Och det hade kommit snö då, så du var inte säker att jag kunde ta mig fram då. Nej, jag var inte säker faktiskt. Alltså, det var mitt fel, okej? Okay? Mm. Jag trodde att alltså, den var avstängd. Men det visade sig att den var på. Och jag gjorde bort mig helt och hållet där. Det kan man säga. Den heter ju till och med det. Ja, den heter faktiskt. Jag tror att vloggen misslyckades. Är du säker man ser det då? Ja, nu såg man det. Och frågan är, vill ni, vi får gärna skriva kommentarer om ni vill se mer Marcus och Kevin-videos. Det tror jag de vill, jag tror de gillar det. Och ni kan också skriva i kommentarerna vad ni vill vi ska göra här någon gång i framtiden. Ja. Och förresten, jag vill be om ursäkt alla nu, men... Det kan vara vanliga.
Och förresten, du får skriva, har du själv ätit ketchup? Tycker ni det är gott eller ska det bannlysas? Mm. Team bannlysas. Alltså, är det team, är det bokhet, är det med, alltså, jag älskar ketchup. Eller, ketchup, det ska bannlysas. Ja, jag säger det sista. Okej, okay. Då ska det, då, det kan ju ketchup, röda färger om du vill ha ketchup. En aj emoji som det inte vill ha ketchup. Men ni får det så bra, så ses vi en annan dag. Ha det bra, hej hej. Adios. Adios.